Idén att bygga en ekologisk hus på en bergstomt kom efter att vi insåg att det är så vackert, vacker omgivning nära till sjö och skog. Vi finns i ett jättefint och populärt område, villaområde, som är nära till motorvägen. Och så har vi många köpcenter ett stenkast härifrån. The wooden structure manufactured and assembled by Frame House Company has two living floors with an area of 300 square meters and a third floor which is an outdoor terrace of 150 square meters. It took us 9 days to assemble this rather big structure. In this project, we have managed to combine the stone concrete structure with our wooden frame structure because of complex ground conditions. The house is actually sitting on a rock. Garagevåningen är gjord av lekablock. Sen har vi två andra våningar som är av levande trämaterial som är hämtat från Framehouse. In spite of hard weather conditions, sometimes it was rain or strong wind, and taking into account the height of the building, we did our work on time and according to our high quality standards. Jag vill tacka vår arkitekt som ritade det här huset, samt tacka Framehouse från Riga som kunde konstruera och få det hit i element och monterat här på plats. Så tack så mycket.